Aldrig. Eva, hon bodde i Italien när hon var ung, men hon blev utsparkad från landet. Hon hade en romans där som hette Paolo. Paolo. Sen så blev hon skickad till Sverige, men ingen tyckte om henne där heller. Men jag hade socialdemokraterna som fick vara kvar. Nu så saknar hon Paolo, hon tar ut över oss. Så hon blir pedo och semi och arg. Och säger till mig att jag är sjuk när jag är infektionen. Det tycker ingen om. Ja, hon här. Hon är korthårig och hon kollar in i väggen och hon ler åt ingenting. Hon är så jävla frånvarande. Nu är snart låten slut. Men jag ska avsluta med att säga att Schizo Eva är ett Schizo! Tack och hej!